flera exempel på hur du kan skriva ett brev med tips och råd. Vi börjar med att titta på strukturen för tips och råd. Och det här är alltså ett informellt brev. Ett brev som du skriver till någon du känner. I brevet så ska du ha en hälsning. Du ska skriva ort och datum. Du ska ha en inledning. Och du ska ha information i olika stycken. Ett tips i varje stycke. Avslutning. Och du ska ha en avslutningshälsningsfras. Och ofta skriver man också sitt namn. Här är uppgiften som vi ska träna på. Det är väldigt viktigt att läsa uppgiften noga. Du ser på rubriken att det ska handla om tips och råd. Här är information om vad du ska skriva. Och här är det instruktioner som du måste följa. Allt det här måste du läsa noga och du måste göra det som står här. Tips och råd. Din kompis har problem med att sova. Skriv ett brev till din kompis och ge tips och råd om hur hon eller han kan sova bättre. Och jag kommer ge exempel på ett brev till en hon. Vad kan hon göra innan hon sover? Vad kan hon göra om hon vaknar på natten? Vad kan hon göra alla dagar? Det här är uppgiften som du ska skriva en text, ett brev om. Du kommer att få exempel på varje del i brevet. Du kommer få tre olika exempel på hälsning, på inledning, på tips 1, på tips 2, på tips 3 och på en avslutning. Och en avslutningshälsning. Så det kommer finnas många olika sätt att skriva den här uppgiften på. I slutet av filmen så får du två exempel där jag plockar exempel från de olika sakerna man måste skriva. Du kommer se i slutet av filmen. Jag börjar med att ge olika exempel på hälsning. Hälsning som man skriver i brevet. Du börjar förstås med ort och datum och en hälsning. Ort och datum kan man inte variera. Det är där du bor och dagens datum. Hälsning först är ju hej. Det kan man också alltid skriva. Hej och ort och datum. Men sen kommer en liten längre hälsning som man brukar skriva när man skriver ett brev. Så här kommer tre exempel på hur du kan skriva din hälsning i början på brevet. Hur mår du? Jag mår bra men tänker på dig. Eller kan du skriva, mår du bra? Jag mår fint. Eller, hur är det med dig? Jag mår jättebra och min familj
mår också bra. Här kommer exempel på inledning. Första, jag hörde att du har problem med att sova. Nu ska jag ge dig några tips som kan hjälpa dig att sova bättre. Nästa exempel. Jag har förstått att du inte kan sova så bra och jag är bekymrad eller orolig över dig. Jag ska ge dig några råd så att du kan sova bra. Bekymrad och orolig är synonymer. Tredje exemplet på inledning. Jag har märkt att du har problem med sömnen. Här kommer några tips som kanske kan hjälpa dig. Så här har man exempel på hur man kan skriva en inledning. Men skriv bara en, inte alla tre. Sen kommer vi till tips 1. Vad kan hon göra innan hon sover? Jag tycker att du ska lyssna på en bok eller podd innan du sover eftersom du slappnar av då. Nästa exempel. Du kan duscha eller bada i varmt vatten innan du sover för att då blir du trött. Tredje exemplet. Först kan du gå till gym och träna innan du ska sova eftersom det tar mycket energi och du blir trött. Här ser du olika sätt att skriva ett tips. Man kan börja med jag tycker att du ska. Eller du kan. Eller först kan du. Eller sedan kan du. Eller därefter kan du. Så jag menar att du kan använda tycker att du ska. Och sen kommer verb i infinitiv. Eller du kan. Verb i infinitiv. Eller först kan du. Och sen verb i infinitiv. Det är de fraserna, de orden man kan använda för att skriva ett tips. Tips 2. Vad kan hon göra om hon vaknar på natten? Första tipset. Första exemplet på tips 2. Om du vaknar på natten kan du lyssna på nyheter eftersom du glömmer dina problem då. Eller du kan dricka mjölk när du vaknar på natten för att det hjälper dig att bli sömnig. Eller ett annat tips är att du kan titta på TV om du vaknar på natten eftersom du blir trött då. Så tänk på att man också förklarar varför tipset är bra, eftersom eller för att, eftersom. Det är också viktigt. Tips 3. Vad kan hon göra alla dagar för att få bättre sömn? Första, på dagarna är det viktigt med bra rutiner. Du kan vakna samma tid, till exempel klockan 7. Och inte äta mycket mat sent på kvällen eftersom det är bra för kroppen och du sover bättre. Eller ett annat tips är att träna flera gånger i veckan för att fysisk aktivitet minskar stressen. Eller mitt sista tips är att du inte ska dricka för mycket kaffe och te eftersom det stör sömnen. Vi har förklaringar på varför tipsen är bra. För att, eftersom.
Sen skriver vi en avslutning. Vi avslutar brevet. Vi stänger dörren till texten. Jag hoppas att du ska sova bättre snart. Eller, jag hoppas att din sömn blir bättre snart. Eller, lycka till med din sömn i framtiden. Och vi har exempel på avslutningshälsningsfras. Krama från din kusin Lana, om man nu heter Lana. Eller, många hälsningar och kramar från mig. Eller, hjärtliga hälsningar från din bästa vän. Hjärtliga betyder med kärlek. Nu kommer två exempel på hur breven till kompisen kunde bli. Nu har jag blandat tipsen och hälsningarna och inledningarna och avslutningarna på två olika sätt. Här är exempel 1. Hej Bandau, Eskilstuna 20 december 22. Hur mår du? Jag mår bra, men tänker på dig. Här har vi inledning. Jag har förstått att du inte kan sova så bra och jag är orolig över dig. Jag ska ge dig några råd så att du kan sova bra. Här har vi inledning. Det här var hälsning. Det kan höra ihop med den. Så här är en liten hälsning, inledning. Och här en inledning på problemet. Och här kommer första tipset. Du kan duscha eller bada i varmt vatten innan du sover, för att då blir du trött. Andra tipset. Om du vaknar på natten kan du lyssna på nyheter, eftersom du glömmer dina problem då och sover bättre. Tredje tipset. På dagarna är det viktigt med bra rutiner. Du kan vakna samma tid, till exempel 7, och inte äta mycket mat sent på kvällen, eftersom det är bra för kroppen och du sover bättre. Och sen en avslutning. Jag hoppas att din sömn blir bättre snart. Och en avslutningshälsningsfras. Hjärtliga hälsningar från din bästa vän. Det var ett exempel på hur brevet kan vara. Här kommer exempel 2. Samma person, samma ort och datum. Hej Bandau, Eskilstuna 20 december 22. Hur är det med dig? Jag mår jättebra och min familj mår också bra. Här har vi hälsning, här lite inledning. Jag har märkt att du har problem med sömnen. Här kommer några tips som kanske kan hjälpa dig. Inledning. Jag tycker att du ska lyssna på en bok eller podd innan du sover, eftersom du slappnar av då. Tips 1. Ett annat tips är att du kan titta på TV om du vaknar på natten, eftersom du blir trött då. Tips 2. Mitt sista tips är att du inte ska dricka för mycket kaffe och te, eftersom det stör sömnen. Tips 3. Lycka till med din sömn i framtiden. Avslutning. Kramar från din kusin Lana. Avslutningshälsningsfras. Så, nu hoppas jag att du vet hur du kan skriva ett brev med tips och råd till en vän. Lycka till!